Ja grabben, du är fan schysst alltså. Du är grym på att dissa min lillebrorsan. Det fan, ska få en medalj för dig. Tack, tack, låter tack, exakt tack. som Magnus Bettner faktiskt. Fan, du babblar som satan. Ja, det är roligt i Stockholm. Det bara sprutar ord i käften.